VVS och badrumsspecialisten, Blekinges största VVS-butik. Hos oss hittar du allt du kan behöva inom VVS. Men också på webben på www.badrumsspecialisten.se. Vi har alltid cirka 8000 varor på lager. Hos oss får du personlig service, kunnig och erfaren personal. Och med över 20 års erfarenhet kan vi hjälpa dig med kompletta lösningar för badrumsrenovering och byte av värmesystem. VVS och badrumsspecialisten.